Välkomna ikväll till The Maloik Rockblogs rock-tv. Ikväll så kan jag presentera Carl Linnaeus och Alex Bergdahl som inte bara är coola kissfantaster, de är författare också. Kan ni berätta lite om er själva för oss? Det är jag som är Carl och jag har jobbat som någon sorts hårdrocksspelarink sedan 2006. Framförallt för Sweden Rock Magazine där jag intervjuat alla mina gamla idoler så här, genom åren. Och framförallt då många intervjuer med Kiss-anknytning har blivit. Och jag har skrivit en bok som heter Den osmäkiga sanningen som handlar om Kiss, kom 2013. Jag har skrivit en bok som heter Kiss Classified, en som heter Jag sålde mig själv till hårdrocken. Och nu så har jag och Alex gjort volym 2 utav Partners in Crime som kommer den 30 oktober. Och jag heter Alex Bergdahl och jag är inte författare. Jag jobbar på bibliotek och jag har en podcast om Kiss. Bland annat Kiss numera faktiskt, jag har utvecklat den lite, men främst om Kiss. Den heter Alex Room Service och uppskattas av åtminstone några fler än Mosan och Syran. Det är ett bra betyg. Det är ett bra betyg. Ja, jag tycker det också. Men om vi kollar då, första boken Partners in Crime, där tog ni upp väldigt mycket grundläggande och en hel del djuplodande också. Men det var ju sådana ämnen som man kanske kan tycka är naturligt intressanta för Kiss-fans. Vad jag har förstått så kommer ju den här boken att kanske gröta ner sig i lite mindre saker. Bagateller läste jag någonting om. Berätta lite mer om det. Ja, första boken är också rätt bagatellartad, om man kan uttrycka sig så. vad skrev jag i den första boken? Det var mycket om New York-adresser och Wicked Lester, det som sedan utvecklades till Kiss. Vad var det mer? Det var ju mycket om vår uppväxt då på 80-talet och sådär. Men i den nya boken, volym 2, så är det ju... kanske är ännu smalare, jag vet inte. Jag har ett helt kapitel om Ace Frehleys hemmastudio som har byggt 1980 och sedan försökte sälja 1981 redan. Och ett kapitel som handlar om den osmäckade sanningen om Kiss Army och deras uppkomst, vad det var som egentligen, hur det gick till där egentligen. Och även då Peter Criss förehavanden innan Kiss och Ace Frehleys förehavanden innan Kiss som inte... riktigt har dokumenterats i så här stor utsträckning innan. Garanterat inte i Sverige i alla fall. Samtidigt som det är fortfarande mycket så här nostalgiserande om vår uppväxt med bandet på 80-talet och 90-talet. Alla Kiss-conventions vi var runt på 90-talet där vi förnedrade oss för att få en bild tillsammans med medlemmarna och så där, och en autograf. Det är väl en naturlig fortsättning på volym 1, för det kanske är lite smalare ämnen. Så där liksom. Det är sånt som är kul att skriva om. Vad har varit det roligaste att rota fram? Finns det någon liten grej som ni känner att det här är eran grej som står i era böcker som ingen annan har tagit upp? I denna boken så har vi ett kapitel som handlar om 1973. Om bandets första år. Och det har aldrig gjorts tidigare på detta sättet. Det går att få fram information om det året i flera olika böcker. Men då måste man sitta och ha de böckerna och själv sitta och sammanställa. Det är det som jag och Carl har gjort. Och i arbetet med just 1973 så hade vi ett frågetecken kvar. Det var en adress nere på södra Manhattan. Där Kiss repade i september till december. Och en av anledningarna till att vi överhuvudtaget skrev den här del 2, det var att i julas förra året så i ett flyktigt kommentarfält på YouTube så lyckades jag prångla och mångla lite så att jag kunde få fram adressen. Jag har letat som en galning efter den jag har lagt 20 år av mitt liv ungefär på att försöka hitta den här förbannade adressen som ingen vet var den var någonstans. Men till slut så hittade vi den och vi kunde göra en intervju med personen som ägde lokalen på den tiden och verkligen grotta ner oss i det som vi båda anser är det magiska året 1973. Med detta som bas då, att vi egentligen hade den här adressen. Och
Det är väl en av de, för min del, absolut roligaste detaljerna och det tveklöst bland de bästa kapitlerna i boken i mina ögon. Mm. Men ni är ju inbitna Kiss-fans. Det måste ni ju hålla med om. Ja, det beror på vad man lägger för värde i fan, jag vet inte. Men jag vet inte, det är så naturligt med Kiss, liksom. Det finns vårt DNA sådär, så att det är en del av oss. Så att det går inte ens att svara på om, vad man tycker, om man tycker att Kiss är bra eller inte. Det går så djupt så att jag vet inte vad som är fanatism längre och inte, liksom, och vad som är en naturlig del av en själv. Ja. Lite flummigt, men ja. Jag var fruktansvärt besviken när de tog av sig sminket, för det betyder ju att jag aldrig skulle få se dem med smink, trodde jag. Men så gjorde de ju den här sista turnén när de skulle vara sminkade. Och jag såg dem 96 och 97 när de spelade i Stockholm. Vad tyckte ni om att de kom tillbaka på det sättet? För det blev ju en riktigt, alltså det blev ju en gigantisk grej runt om i hela världen. Vad har ni för minnen av den här reunite-grejen med smink? Ja, vi skriver ju ett kapitel om just 90-talet som heter Carnival of Souls i nya boken, som handlar om den här osminkade skivan som de tragglade väldigt mycket med, som sedan då lades åt sidan när de körde återföreningsgrejen in i kaklet. Då tyckte man ju att alltså, man hade liksom varit så ensam som Kiss-fan under hela 90-talet. Det var ingen jävel som brydde sig. Och sedan så var alla så här gamla Kiss-fans. Så att man, det var så här lite bitterljuv känsla. Så här, men det var ju självklart, det var ju mäktigt att få en smak av det som man bara hade läst om på 70-talet. Just den här hysterin som var kring bandet och allt vad det innebar. Så där. Men sedan... 97 så fyllde vi ju 20 år, jag och Alex, liksom. Och för egen del så känns det som att jag liksom, jag vet inte, jag försökte väl bli vuxen och vidare i livet så där. Så att man ser på de andra ögon idag hur hela återföreningsgrejen blev, och på ett sätt så var det som blev spiken i kistan för det kreativa Kiss, som det kan säkert Alex utveckla också. Ja, alltså Det var ju magiskt att få vara med om 96-97. Jag skulle kunna fylla timmar med att prata om hur jag letade information på det internet som knappt fanns och så vidare. Och alla rykten och alla små detaljer som byggdes upp i huvudet på en och som blev någon slags verklighet. Vilket ju är en exakt spegling och kopia av hur det ser ut 1977. Folk matades här med bilder ifrån poster och så vidare och trodde att Kiss Show var något så in i helvete gigantiskt där över i USA. Och det var ju lite det vi matades med här också i början av turné 96 på sommaren. Och sen när den väl kom så visade sig scenen var ju inte så himla stor. Framförallt var den ju väldigt billig och fraktade runt. Men låtmässigt var det ju en spektakulär tid. Speciellt Europa-turnén på hösten 96 var väldigt, väldigt speciell. Längsta låtlistan de någonsin hade spelat faktiskt, oavsett år och turné. Och så koncentrerade de sig till bara sminkade skivor från 74 till 79 och sådär. Det fanns en magi, det gick nästan att skära med kniv i Globen och i Skandinavium och i Oslo Spektrum där vi var på plats. Både jag och Carl såklart. Och medan då Carl eventuellt gick vidare lite året efter så fortsatte jag några år till med Kiss. 97 var vi ju i Stockholm båda kvällarna och i Köpenhamn. Ja, vi såg det. Och sen försökte jag hitta... Ja, vi var ju i alla fyra Sverige-giggen på Circus Circus. Där försökte jag verkligen låta hypen vara fantastisk att det skulle komma en ny skiva och så vidare. Men det var ju inte riktigt vad jag ville ha av bandet. Och, jag vet inte, jag blev ju aldrig vuxen. Jag är ju fortfarande 12 år, men jag gick vidare med lite andra band. Jag åkte runt och så andra band istället för Kiss och så vidare. Det var min resa i det hela. Men just året 96-97 är ju bland det mest magiska som jag än har fått vara med om. För att från 0 till 100 och sen tyvärr ner till 20 igen. Och sen en konstant 20 i
20 år, om man ska vara lite krass. Nu har det ju hänt en hel del när det kommer till Kiss. Det har ju varit mycket kring Paul och hans röst till exempel, och Tommy Thayer har fått hoppa in och sjunga en hel del och så. Men sen har vi ju också en ganska stor grej som hände här för något år sedan, och det var ju återkomsten av Vinnie Vincent. Har ni några reflektioner om det här med Vinnie Vincent, undrar jag? Ja, stanna under din sten. Det är, tyvärr, jag vill väldigt, väldigt gärna tycka om Vinnie Vincent, men han har lurat alldeles för många människor på alldeles för mycket pengar och varit en extremt ohederlig människa, kanske utan att veta om det, för jag är inte övertygad om att han är frisk. Men han är opålitlig, verkar extremt trevlig mot de som ger honom väldigt mycket pengar, men inte mot någon annan. Beter sig otroligt märkligt, både fans och arrangörer och så vidare. Så att, och sen kan han ju dessutom inte spela gitarr längre. Det har ju varit smärtsamt uppenbart på de få klipp där han har suttit med en akustisk gitarr. Jag önskar honom allt väl, jag önskar honom allt gott i livet, men han har ju verkligen ingenting att ge musikvärlden 2020 tyvärr. Nej, jag tror inte heller att han är så psykiskt frisk tyvärr. Liksom. Han har många demoner. Han var ju sån. Han var lite Greta Garbo-människa i Kiss-världen under många år. Och sedan så kom han då fram under sin sten, som sagt, när det var för ett par år sedan. Och han var ju länge mitt så här drömintervjuobjekt. Men sedan när man då har sett och hört och läst alla intervjuer han har gjort, där han verkligen han har gjort en konstform av att prata runt ämnena och inte svara på några frågor, samt som ingen i och för sig har vågat ställa några obekväma frågor till honom. Men han skulle inte svarat på dem ändå, han ska bara sagt hur... Ja, han är en mästare på att prata runt ämnena och sådär. Och redan när vi träffade dem 1996 på de här convention-vändorna så spelade han inte solo. Han spelade lite halvdant komp, han var knappt ipluggad i gitarren ens liksom. Så jag tror inte att han har kunnat, han vill ju sken av att han är en shredder utav rang, men jag tror inte att han har shreddat sedan 1990, tror jag, vad ska vara ärlig. Nej, jag tror i samband med sista Vinnie Vincent Invasion och den där gitarrvideon, Metal Tech eller vad den heter, det är ju där 90 någonting. Ja, till och med. Sen så gjorde han den här Guitar-Mageddon eller Guitars from Hell. Den gjordes väl 1990 liksom. Och sedan så det är demos från 90 till 96 faktiskt. Där är ett par nya låtar på den som är rätt sena, men det behöver inte betyda att det är inspelat då, men demosarna kommer från, ja, de är reggade på lite olika tid. Men det är ju i alla fall 25 år sedan han spelat gitarrsolo i alla fall. Ja, han sålde den här EP:n när vi träffade dem 96 där, som jag vet att du uppskattar lite grann, men det går inte så, jag vet inte ens, jag vill inte höra på den, men det kanske inte ens går att kallas för shred, det är ju bara oväs. tycker jag, men ja. Han är mycket intressant människa, kan man i alla fall lugnt påstå. Han är intressant, det hade varit skitroligt att ställa frågor till honom om han hade fått svar, men jag har hittills aldrig hört någon intervju där man får några svar. Och ja, det är det som är det tråkiga, för Han är ju inte sönderknarkad eller något sånt som vissa av de andra, så att han kan ju faktiskt minnas grejer, om gissar jag, om han anstränger sig, men det verkar vara viktigare för honom att inte göra det. Precis. Men om vi fortsätter på gitarrtemat då. Ace Frehley släppte ju nytt. Har ni hunnit lyssna någonting på det? Ja, Alex, om du ens vill lyssna på det, om du ska vara ärlig, eller? Nej, jag önskar honom allt gott i livet och hoppas att den säljer som smör, skivan. Huruvida jag någonsin kommer att lyssna på den, det är höllt i dunkel. Ja, det är ju covers han har gjort, vilket inte är så jättespännande. Jag intervjuade Ace för 3 veckor kanske, 4 veckor sedan. När han släppte den här plattan och han gjorde reklam för den inför artikeln i Swedish Rock som kommer nu i slutet på september. Men jag hade inte sett många frågor om själva platten i sig. Utan det som jag tycker är kul, liksom, han har gjort covers, det här är då
Origins volym 2, som är typ samma artister som är på första plattan. Men han gör covers på band och artister som han låter han lirade i coverband av mig innan Kiss. Så då kommer jag på liksom, då kan jag liksom prata om hans tid innan Kiss med de här banden som vi då skriver om i boken då, i kapitlet från Four Roses till Kiss som jag döpte till. Så fick jag lite scoop där faktiskt om hans tid innan Kiss, de här banden som vi lyckades klämma in i boken i sista sekund. Så. Häftigt. Ja. Jag blir bara mer och mer sugen på att läsa boken nu. Det är så här, spännande. Ja, det är bra. Men om vi kollar då på böcker och så vidare. Vad har ni för rekommendationer till våra läsare som är stora Kiss-fans? Vad kan de ha missat för böcker som ni kan tipsa om? Ja, det som vi skriver också i boken, att när vi växte upp så fanns det ju, det var ju bara massa osanningar och halvsanningar som vi fick läsa i de här få böckerna som fanns på 80-talet och 90-talet. Och sedan så början på 2000-talet så kom det faktiskt några gedigna böcker med sån här riktigt nördig fakta som gjorde att vi själva kunde börja ha att vi själva hade en grund vi kunde stå på när vi själva började vårt grävande. Och det var ju då bland annat Kiss Alive Forever som är en sån turnébibel. Och så även Peter Criss exfru Lydia Criss gjorde en bok som heter Sealed with a Kiss. Hon har ju sånt fenomenalt minne för detaljer och både jag och Alex har haft kontakt med henne genom åren. Och så där finns det mycket, i och med de här böckerna så fanns det mycket fakta helt plötsligt som man då kunde ta till sig. Och även Chris Lentz bok Kiss and Sell som han började skriva 1990 tror jag, den kom 1996 när han fortfarande hade allting färskt i minnet. Han var ju deras, han jobbade för deras affärsmanagers. Och hade ett enormt fotografiskt minne, får man väl påstå. Sådär. Så det är väl de tre böckerna som på något sätt gjorde att vi själva fick en grund att stå på i vårt eget grävande. Ja, och det är, ja, just Chris Lentz bok Kiss and Sell är extremt viktig. För att den handlar inte ett skit om Kiss som en musikgrupp, den handlar om Kiss som ett företag. Och jag kan fortfarande minnas när, eftersom jag antagligen har både en och två diagnoser, så någonstans i början av 90-talet så hade jag liksom tömt ut ämnet bandet Kiss, tyckte jag. Jag var tvungen att gräva djupare för att jag var fortfarande intresserad, men jag visste inte hur jag skulle rikta det intresset. Och då kom Chris Lentz bok som en ögonöppnare, för där fick man en initierad bild av företaget Kiss. Och det är inte för alla, det är inte alla som tycker det är intressant att sitta och läsa igenom massa ekonomiska utsvävningar och vad Amerika hade för utrikespolitik, att Kiss investerade i kol för att det fick de dra av en massa pengar för. Sen ändrar man på detta då när de bytte styret med Ronald Reagan och helt plötsligt de skyldiga staten en massa pengar för att de hade investerat fel och sådär. Det där är ju verkligen skittråkigt för väldigt många människor att läsa. Men det är intressant. Det var intressant för mig. Det var intressant att fatta varför bandet hade tagit vissa vändningar och så vidare. Och jag känner att det är det som jag brinner för att förmedla på ett enklare och inte så akademiskt eller juridiskt sätt. Det är därför jag och Carl sitter och går igenom 8000 mötesdokument. Torra dokument från 70-talet där ekonomiansvariga sitter och går igenom senaste månadernas utgifter och inkomster för att hitta detaljerna som gör bandet. För det var ju inte bara ett band som skrev låtar, släppte skiva och åkte på turné, utan någon skulle betala studio, någon skulle betala turnéerna, någon skulle betala. Allting handlar om pengar, och för Kiss har det varit väldigt tydligt från början. De har inte riktigt haft samma drivkraft som, låt säga, Black Sabbath eller Deep Purple, som verkligen har en musikalisk bakgrund, utan Kiss är ju Paul och Jeans Dreamchild, det är ju deras företag. Det må vara att musiken har varit den viktigaste drivkraften, men det har inte varit den enda drivkraften. Och det där är jäkligt intressant. Och som sagt, Chris Lentz bok tillsammans med ett par andra, det är de som har skapat
den person som jag är och som jag, där jag försöker använda allting jag har lärt mig till att lära andra, fast kanske på ett lite enklare sätt eller lite mer, ja, roligt sätt, eller vad man ska kalla det för. Ja, det låter ju onekligen som att det här måste läsas liksom. Det är... Nej, Mattias får steppa åt sidan, jag tar den här boken. Det är rätt. Jag brukar avsluta varje intervju med att be de jag intervjuar om tre album. Och eftersom ni då är kissnördar så måste det ju vara de tre viktigaste kissalbumen. Mm. ja, den är svår. Den ändras ju hela tiden. Men viktigaste kanske, ja, men viktigaste är nog lättare än vad man tycker är bäst just nu. En av de viktigaste för mig, det är ju Destroyer. Det är ett tråkigt svar, men så är det. Och vi har ett kapitel just om Destroyer som är som ett poddavsnitt fast i textform, där jag och Alex sitter och tjötar med varandra, där vi analyserar skivan och varför den kom till, hur den kom till och ja, eftermälet av den. Och allting från omslag till sound på den plattan och vad de lyckades förmedla när de tog det klivet från det här hemkokta bandet till att bli det här professionella arenabandet. Det är ju väldigt intressant. Så den är ju viktig för mig. För att den kom, jag lyssnade på den när jag var 9 år, en av de första plattorna jag skaffade. Liksom, och den, jag kommer fortfarande ihåg att kolla på omslaget och drömma mig bort i outro till God of Thunder. De har hört klipplocken rasa. Så där. Det var mäktigt. Och sedan Creatures of the Night var också en sån ögonöppnare för mig. Det var den andra plattan jag köpte. Och den håller jag än idag. Och den återkommer till väldigt ofta. Och till sist då Kiss Alive, som visar mig att det finns magi i musik. Och att Ace Frehley, han var typ en magiker när det kom till gitarrlix. Jag vet inte, han har en sån utomjordisk touch i sitt vibrato som är väldigt, väldigt tydligt på den plattan. Så att de tre skivorna har ju varit viktigast för mig. Får jag säga. Ja, vi är ju diametralt olika i detta och det är det som gör våra böcker ganska roliga. Så vi tycker ju om bandet, men vi tycker ju inte samma om bandet, och det är ju väldigt spännande. Debuten, första plattan, tveklöst. Jag kan varenda ton på den. Den har den i särklass bästa produktion som 70-talsbandet någonsin skulle ha. Jag älskar varenda sekund på den skivan mer än vad jag älskar någon av mina släktingar. Jag kan varenda sekund på den skivan. Jag har lyssnat så vansinnigt mycket på Kiss första skiva så att det är antagligen inte friskt. Så den håller jag som ständig topp 3 i livet av alla studioskivor. Nästa platta, Music from the Elder. Folk har massor av olika åsikter om den plattan. Jag kommer fortfarande ihåg, det var jag och min kusin köpte varsin skiva samma dag. Han köpte Love Gun, fräckt omslag. Kiss. Jag brydde mig inte så mycket om omslaget och att de inte var med själva. Och sen så spelar han av min The Elder och jag spelar av hans Love Gun. Och jag har älskat Music from the Elder sedan den första dagen jag hörde den. I den originallåtordningen då som den kom här i Europa. Inte något sånt här remaster eller japanskt eller så med låtarna på fel ställe. För då får jag nageltrång och framfall. Det ska vara riktiga låtordningen som står skrivet i någon form av bibeln. På tredje plattan så det är en sån, det borde alltid vara Crazy Nights från 1987, men ibland är det Hot in the Shade från 1989. Det är samma sättning. Det är mina två hjärtskivor. Det är de två som jag bär närmast hjärtat, precis som föräldrar bär sina barn där, så bär jag Crazy Nights och Hot in the Shade vid hjärtat. Så att jag tänker inte dela på dem, utan det får bli 4 i min topp 3 här. Det är helt okej. Det är faktiskt helt okej. Nej. Jag är bara glad att du tog med The Elder där, för att jag är rörande enig med dig. Det är top notch, rakt igenom.
Och jag har fått så mycket skäll av mina bröder, men det skiter jag i. De kan hoppa upp och sätta sig på något hårt. Ja, du får skicka dem till Helsingborg så ska jag tala rätt till dem. Det ska jag göra, helt klart. Och tack så jättemycket för att ni har tagit er tid och sitta och köta loss med mig en stund. Och våra läsare kommer att uppskatta det, för det är sånt här som gör att det blir kul att få boken i handen sen. Nu är de lite nyfikna också. Det är bra. Så tack så jättemycket. Och ni får tack ha en fortsatt trevlig kväll. Rock on. Tack så bra. Tack för att du fick vara med.